med Mexiko-hattar. Hej allihopa! Idag är jag här med VB Pictures SC. För idag ska vi sminka mig till en creepy doll. Och vi ska på Buttericks skrämma skiten med folk inför Annabelle 2-filmen. Så Ellie, kan du beskriva vad vi ska göra with my pretty face? Idag ska det bli en läskig docka. Det kommer vara vintagekläder, mycket hår, flätor, stora ögon, fransar, porslin, hud. Sounds good. Ja. Sounds really good. Ja. Häng med! Okej, då är vi klara med looken och jag känner mig skitsnygg, väldigt läskig. Så nu ska vi åka mot Buttericks och där väntar pranks. Så vi tre ska gömma oss i butiken, sen ska vi skrämma Buttericks kunder. Så vi får se om det blir någon hjärtinfarkt eller liknande. Vi hoppas på det bästa. Så att följ med till Buttericks och nu börjar prank. Du får snäll. Du säger bu. Du måste skrika. Jag är ingen som skriker högt. Hon är för snäll. Det var jävligt roligt. Vadå, fick jag lite adrenalin här? Nu har vi varit och prankat här på Buttericks inför premiären av Annabelle 2 som har biopremiär den 9 augusti i samarbete med VB Pictures SC. Så glöm inte bort att prenumerera på våra kanaler, gilla och dela, så ses vi i nästa video. Ni får det så bra, på sig! Hejdå!